Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter Karlstad Indoor Golf, älskar golf året runt Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar Ja, då ska ni säga hjärtligt välkomna till Glimt Sport och eh, vårt hockeymagasin här. Och vi har två gäster som vanligt. Eh, Roger Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack för det. Eh, skönt ändå att det är sju matcher fulla och fulla omgångar nu. Man verkar ha, ha kommit över det här värsta. och Man vet hur man ska hantera detta. Ja, det är lite lättare att läsa tabellen om inte annat när de har spelat nästan lika många matcher allihop. Vad så du där, Harry. Ja, med Corona så vet man inte. Det kan vara lugnt ena veckan och så kan det blossa upp igen. Men Så länge det är så här så känns det ju stabilt. Ungdomarna mm, får börja träna lite också. Det är positivt. när eh, man behöver träna så att vi inte tappar fler utövare än vad vi gör. Mm. Vi rullar igång direkt här. Med, eh, vi kommer ner i botten. Det är många gamla stora varumärken som är nere. Men 14 i Brynäs. 36 matcher, 41 poäng. Jag tippar dem 9. Brynäs, eh, Thomas? Ja, nej, de har ju kämpat hela säsongen i stort sett i eh, motvind och... Eh, eh, nej, jag tror inte tyvärr att för deras skull att de kommer att um, avancera så värst mycket. De kommer att vara där nere tror jag. Brynäs-Ragge? Oflytt med skador. Eh, Skott, Rödin, Bertilsson. I samma match? Ja, det är, det är lite för mycket skador va, så jag, de... De får mixtra, de kan inte ha samma formationer. Jag vet inte ens hur de kan träna på ett bra sätt. Tycker också att målvaktssidan inte har varit hundra där. Det kommer att bli tufft för Brynäs där nere tror ni? Ja. ja. Jag tror att det är många lag tyvärr som kan bli inblandade i det där, va? så att, Det återkommer vi till. Eh, 13 Malmö, 35 matcher. 41 poäng. Jag tippar de 12, de här 13 är ungefär som vi hade förväntat oss men de rätt mycket matcher i handen och har fyllt på en del också. Ja, men jag tror inte att Malmö räcker till för att eh, avancera så värst mycket heller. De, de eh, har ju varit illa ute och de hade en liten period där de vann några matcher på raken. Och de skulle spela i ikapp men eh, eh, med sista resultatet i färsk min också, när de åker dit på hemmaplan mot ett lag de konkurrerar med där nere, så tror jag inte att det, det kommer att räcka till. Bröderna Westerholm, det är mest poäng i laget också. Det, det skrämmer ju inte direkt. Nej, det gör det inte. Sen gör de det bra i SHL och gjort det i de sista klubbarna de har varit. Sen har de också fyllt på med fyra amerikaner, nordamerikaner som, som har höjt laget, så att men matchen senast mot Brynäs 0-3 var ju ett steg i fel riktning. Va? Så att, men nu har de ju några matcher här under uppehållet som de ska spela denna vecka. Så att vi får se vilken väg de ska ta. Det vet vi inte riktigt. 12 är också en stor klubb Linköping. 40 matcher, 43 poäng. Jag tippar med 11-12 nu alltså, men det har varit tufft hela säsongen egentligen Marcus egentligen. Ljung drar ju det här, han är jätteduktig center, men Block Little borta där, det kostar dem kanske en 10 poäng vid det här laget. Ja, det är ju kanske deras viktigaste spelare och pålitlig och poängleverantör men jag tror att de har ändock i laget så att de bör klara av att undvika de två sista positionerna. De har ju också tagit in lite nytt här, Alexander bland annat, som är ju en pålitlig ledarfigur så att eh, han har ju levererat poäng också så att eh, jag tror att de i slutändan kommer att reda ut det. Linköping? Som jag sa, det är många lag som kommer vara inblandade i botten va, och eh, jag är inte lika säker som Thomas på Linköping. Eh, vi har ju den kulturen där som, som gör att det är något som inte riktigt stämmer och nu eh, har de haft eh, lite Stolpe in några matcher här utan att vara speciellt bra. Va? Så att, eh, sen vet vi inte heller, kan brock lite komma tillbaka nu efter uppehållet? Nu har det ändå gått en fyra, fem veckor. Fått in jag har fått som, man eh, lite bättre som gör att eh, de har en stabil målvakt varje kväll. Va? Så att, eh, det kan vara räddningen. Kommer Broc tillbaka så tror jag att man eh, fixar det här. 11 mm. uh, Oskarshamn, 39 matcher, 43 poäng. Jag tippar de sist 14. 16 raka förluster, kommer tillbaka, fyller på med bra spelare, boomar världen och Kommer kriga på, men det blir nog svårt för dem tror jag. Ändå bara inte vara med på någon av de två sista platserna tror jag. Vad tror du Ragge? Nej, de kommer också vara inblandade ibland alla de här som vi, vi nämner. Va? Men uh, Fröberg har gjort ett gott jobb, uh, fått in två transantanter som, som har höjt gruppen. Mm. Eh, man har börjat spela lite annorlunda. Visst man gör sina instick här och där men eh, spelar mycket fulare, mycket tuffare också nu vad man har gjort tidigare. Och, eh, det var bataljer mot Färjestad. Eh, det var en riktig omgång med Skellefteå med matchstraff och slagsmål. och Det ena och det andra. Så att, eh, de försöker hitta ytterligare en identitet tror jag, i, i klubben. Eh, Får se vad som händer efter uppehållet. Tog in en O'Brien där som hade 309 utvisningsminuter förra året i, i, i norska ligan. Det, det kan hända lite där. Ja det fanns ju säkert en anledning varför de plockade in honom och, och de andra att, Atlanta, att De har varit lite för mjuka i, i stundtals i matcherna. Och, Thomas vill ha in karaktärer, attityder och, och det har han fått. Thomas Oskarshamn? Mm. Ja, nej, jag håller med. Det är, så är det ju. Man får inte glömma. De har också en del bra spelare borta för tillfället. Men ändå eh, hänger de med rätt bra i matcherna. Och vi, de, har väl inte, de hade ju en lång period med, med förluster där. Men verkar som att de är lite grann på väg tillbaka. Även om det kanske inte riktigt har lossnat för dem. Men jag tror på något sätt att de, de kommer att greja sig kvar. Det liksom, det håller ihop där nere på något sätt. Va? Ja, och vi träffade ju Thomas Fröber här för någon vecka sedan och han var ju väldigt glad över hur stark gruppen var tillsammans och hur de jobbade ihop och liksom, de hade ju bestämt sig att de skulle greja det här. Det syntes ju på honom och sen var han ju nöjd med de här nya tillskotten också som hade kommit in bra i gruppen och så vidare. Mm. 10 år 71 39 matcher. 43 poäng, jag tippar om så högt som nummer 5. Haft jätteproblem den här säsongen. Men nu, nu fyller man på med fyra stycken. Blir av med Kildnvall, bra back där. Men fyller på med fyra stycken här nu. Det har ju gett effekt på direkten här lite grann. Men kommer det att göra det över tid också, tror du? Jag tror det. Jag tror att de, de kommer nog att vinna en del framöver. Den måste ju komma någon gång, tycker man. De har fått lite tillskott. Jag tror att de har nog sett över helheten. Vad innebär det om vi skulle åka ur? Det kostar för mycket än vad det kostar att göra en investering i några spelare till nu. Det finns inget alternativ att välja, eller att vänta. Nej, det gör du inte. Va? Jag menar, du tappar 50-60 miljoner om du skulle åka ut. Va? Så att, eh, gör du ett, ett minusresultat i år som är 20 miljoner eller 25 så då är det bättre att ta 25 i år än att riskera 60. Va? Så att, eh, eh, bra tillskott, bra size på spelarna vilket gör att de får en bredare forwardsuppsättning. Framför allt tyngre. Eh, kommer plocka fram mer poäng framöver. Mm. Nia Djurgården, 40 matcher, 50 poäng. Jag tippar om 10. har ruskarna ner nu. Såg ut som Färjestad gjorde för en dryg månad sedan. Hittar sätt att förlora. Första centern, andra centern skadade. Josefsson Strandberg. De lagna vi har här nere, jag tror Djurgården kommer att få vara med där nere bland dem. Ja, De får jag titta neråt nu redan efter vad tror du Ragge? Ja, det beror på namnen du nämnde, centrarna. Kommer de tillbaka så kommer de att vända på trenden. Kommer de fortsatt vara skadade då kommer de också bli inblandade i det som kommer skall. Mm. Vilka tror ni spelar den där, de där otäcka matcherna på slutet och, och hamnar 13-14? Oh, Jag tror Brynäs och Malmö. Jag kan inte säga samma. Ja. <laughs> Linköping-Brynäs då? Stentuffa matcher, det kommer att bli ja. nästan värre spänning än vad det är uppe i slut, slutspel där sen på slutet. Men åt, åtta åtta färjestad där återkommer vi till. 7 Leksand, 40 matcher, 62 poäng, 13 plats tippade jag dem på. Fick in de här, Cehlarek, Stamper, rivikare här och, och det har ju verkligen gjort att de har, och så Hellkvist också då, Björn Hellkvist som som tränare. Nu fick ju Cehlarik en han kanske är borta men... De är också intresserade av att fylla på. Fyller på med en backa bland annat. Där uppåt de tittar. Ja, de, de, de satsar och... och de har fått en bra luft där. Men sen kanske inte jag riktigt köper varför man plockar in Mirko Müller. Jag menar, Leksand är ändå inte ett lag som kan utmana. Och, och köpa in den här backen då som inte är gratis. Att, och, som inte har spelaren? Jo. jo, han spelade sist. då på sig ja, men alltså, tidigare. Ja. Eh, sen skickar man en ung back som har gjort det ganska bra i vinter. Nordsäter till Södertälje. Eh, kanske skulle varit lite kallare där. Hade inte behövt ta in den sista. När man har den klart bästa formationen i hela elitserien. Eh, är de friska då, då kommer Leksand ligga kvar. Men Cehlarek skadad. Rivik har varit eh, lite från och till här på slutet. Eh, missat någon match. Men är de intakt så behöver inte de vara oroliga. Tomas, flexa. Det är ju deras första line som drar lasset och då blir det lite enklare för de andra att hänga på också. Vi har väl inte riktigt fått syna dem än. Vad händer om de faller ifrån lite grann? Det är klart att nu, de kan ju inte leverera en hel säsong som de gjorde i höstas utan nu har de sviktat lite grann. Och, Resultaten är lite upp och ner så där också. De, de blandar lite just nu men det kan ju stabilisera sig igen, det vet man inte. Men de eh, kommer att hamna där i mitten någonstans. Sexa Örebro, 40 matcher, 67 poäng. Jag tippar de sjua. Eh, har ju också fyllt på till den här säsongen och då kommer med någonting under tiden också. Och, eh, det känns som de har tagit ett steg här, har de gjort. Men frågan är om de blir kvar på land om sex. Vad tänker du där Thomas? Ja, det är väl lite upp till bevis nu om man, om man kan svara upp till det. De var ju väldigt bra i höstas. Bromé drog ju ett ut också och var väldigt nyttig för dem. Nu har det väl varit lite till och från sådär och, och de hade några som var, gjorde mål på allt i stort sett är ett tag som kanske lugnat ner sig lite. Men eh, jag tror att de, de kommer att klara topp sex, det är jag ganska säker på. det bra? Topp 6, absolut. Eh, det finns en del klass i det här laget? Ja, det finns mycket klass de dagarna där de får ihop det. Men nu på slutet, som Thomas säger, det har varit lite för mycket upp och ner. Eh, man får dyngstryck hemma mot eh, Frölunda, åker ner och är inte speciellt bra i Jönköping heller. Va? Men sedan vissa kvällar kan de vara hur bra som helst. Så att någonstans så... Äh, de letar efter någonting men jag tror de bara letar uppåt. Ja. Mm. Femma Frölunda, 40 matcher, 71 poäng. Jag tippar de trea. Frölunda, bra lag, jämn forwardsida men det fattas någonting lite ändå här. Och man blir, tänker efter på förra året lite när det Frölunda fick ett jäkligt tufft innan den här smittan kom, här då. Då, då, då kom de av sig lite. Vad, vad tänker du på, på den biten? De kommer vara med. Jag tror att de är i en fas just nu att de tränar vansinnigt hårt för att vara som bäst i april och framåt. Så att de är inte i toppform nu, men de, de vinner ibland och förlorar ibland. Men de ser längre fram. Tror mm. Jag tror också att de, de ligger nog i förberedelse för att sluta. Rönnberg har varit där länge så han, ja, han, han vet hur han ska skruva ja, detta. Precis, och de har ett ganska rutinerat lag också som har varit med. Det är klart de saknar ju den där sista edgen där kanske som Lash bidrog med framförallt i powerplay då men... Äh, äh, jag är övertygad också om att de, de kommer att vara i toppen när det ska avgöras. Mm. Fyra och. 41 matcher, 73 poäng. Jag tippar de åtta. Det är de som har gått bäst här den senaste mm. månaden. Och förut har det bara varit Möller, Lindström, men nu, nu har de ju några unga, riktigt, riktigt bra killar som har kommit in här. Berggren, Fröden med flera. Ja. Det ser bra ut där. Det ser jättebra ut och de gick väl ut det med vet själva hur man ska vinna också. att de också. har ett eget spel som mm. de inte viker ifrån och de, de håller sig till det. 100 procent och um, eh, vi pratade väl lite grann i höstas om att eh, det mycket handlar om Lindström och Möller och, och för att det ska gå bra. Det har det gjort i flera år. Ja, det har det gjort i flera år, men de har på något sätt, eh, de bet sig fast i mittenskiktet. In, men nu när de har kommit igång också, framförallt Möller då, så är det klart att det har ju gjort att de också har avancerat i, i i tabellen och de har ju nu, just nu är de ju inne i ett otroligt stim alltså. jag. Mm. Två väldigt stabila målvakter varje kväll. Sen som ni säger, man lever inte på någon spelare. Jag tycker det är det laget som har fyra jämna formationer. Tittar vi på statusen efter, ena kvällen är det första linan som har vi gjort. nästa kväll är det andra, tredje kvällen är det tredje, och fjärde kvällen är det fjärde. Det finns inget eh, lag som har den forwardsbredden där du har spelat som kan avgöra. Fick tillbaka Melker Karlsson där då, som ordinarie i NHL i San José. Eh, till exempel fick tillbaka Petter Granberg som har försökt att ta sig in på andra sidan Atlanten. Burström kom ju hem. Eh, det, det finns många som vet hur man vinner där nu. Ja men samtidigt ska vi också, Melker, han kom bara in och gjorde några matcher sen har han varit borta igen va. Och, och man lyckas vinna ändå att man sätter in en annan kille i den formationen och ändå lyckas leverera varje kväll. Imponerande. En mm. riktig outsider? Ja, de, jag tror att det, det kan bära väldigt långt. Och det är väl det, jag skulle säga det, det är det där laget som kanske har det tydligaste, alltså spelet. De, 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 de vet exakt vad de ska göra där, varje kille. Bra, alltid bra powerplay och som Ragge säger också bra målvakter. Så att, ja, lite varningsflagg på dem faktiskt. Varnar. Varnar. Jag håller med. De är väldigt positiva. Kul att titta på dem. Trea Luleå, 40 matcher, 75 poäng. Jag tippar dem etta där och vinner ju en hel del matcher, men det känns som att det, det borde finnas lite mer att ta ut ur det laget. när Ola Olsson skadad i och för sig. Och, vad säger du Luleå? Ja, Men Tittar du på namnen i Luleå så blir man ju inte jätteskrämd. Va? Det, det är ju det som gör att... Och varför släpper de nu en toppspelare till HV? Kommer de att fylla på för att eh, gå all-in för att vinna guldet? Men... Nej, de gör det ruggigt bra. Jag tycker de har spelat som inte är speciellt bra. Men de jobbar fruktansvärt hårt. De gör allt för laget och, och klart då vinner du lite mer än vad du förlorar. Ja, det är, det är ju ett äh, lag som kanske inte sticker ut så där, men på något sätt de hittar vägar att vinna. Och, äh, de får några kortare perioder där de kanske inte vinner lika mycket, men på något sätt så är de, studsar de tillbaka igen. så att äh, de biter sig fast där uppe även om de inte spelar sin bästa hockey. Tvåa Rögle, eh, årets eh, för att säga sensation. eller inte Vi väntar på att det skulle kunna komma här under, under bröderna hela, Men Det är ju många spelare som har haft eh, en bra utveckling. Det ser som de har gjort i Färjestad förra de åren, eller några år här nu. Men nu är det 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 är, är killar som Ryfors som, ja. som spelar topp fem i ligan nästan. Vem är det? eller visste man inte från början. Det är, det är mycket som har gått rätt. Det är mycket som har gått rätt och precis som du säger, de utvecklar killarna i, i, till att bli bra hockeyspelare. De har ett positivt spel och väldigt fart. Nu har det lugnat sig lite grann. Det har också varit lite upp och ner ett tag. De skämde väl bort sin publik där i, i höstas. <kör> början på vintern där ganska rejält men eh, de kommer också att vara med när det drar ihop sig, absolut. Vad säger du om Rögle som lag? Ja. Intressant att de får medelmåttiga spelare till att lyfta som de har gjort och det är inte en, två man utan det är väldigt många så att det eh, är imponerande så här långt av Rögle. Sen, eh, Får vi se målvaktssidan. Jag eh, har vi sett någon match här nu där kiprarna inte har varit 100 procent. på två här, gjorde Rifalk. Eh, ja, sen har du Gustavsson som <coughs> släpper sju hemma mot HV. Men eh, kan keeprarna lyfta lite, så är så livsfarliga. Mm. Etta Växjö, 42 matcher, 82 poäng. Tippade jag fyra och då, då tyckte jag, att många tyckte att man var för högt upp där man lyckas med det mesta. Får hem Rosén, då, då funkar Ljungö, Joel Persson, då har man en bra pointspelare, Emil Pettersson har fått tillbaka självförtroendet lite, Drew och sen har de fyllt på med Cale. De ser ut precis som om ingenting har hänt, som det inte har varit någon, någon, någon skit för dem. Ändå så, liksom inte någon direkt toppform. Men de, de smyger fram och de smyger och ingen pratar om dem. Men eh, de kommer till jobbet varje kväll. Eh, och så har de de här topparna som... Ja, de gör mål. Du har själv sagt vilka det var. Och, ja, de fortsätter kväll in och kväll ut. Va? Så att, eh, de, jag kanske inte tror att de går hela vägen. Sen har Viktor Fast varit lysande i år också. Eh, det har ju sin del, men... Eh, jag kanske inte tror att de vinner men de kan ställa till det väldiga. Vi mm. går in på vårt eget lag då, Färjestad BK, 8. 39 matcher, 58 poäng. Jag tippar de tvåa, åtta i nuläget. Eh, är väl inte så jätteoroligt som jag var för en månad sedan här eh, när det gällde att titta neråt då, utan... Eh, men, men det känns att de är någonstans där de, de kommer att vara ungefär. Ragge, vad säger du? Jag håller med dig. Sista veckorna har ju varit positiva. Man har funnit en väg att vinna. Blir då besviken efter insatsen i lördags. När man då hade kunnat gå in i ett break med, med sex eller sju matcher utan förlust. och Det är en blek tillställning. Jag tycker man, man ger inte riktigt en chans. Man leder efter första, kommer ut i andra och det första som händer är att Linköping gör mål tre mot ett. Jag gillar inte det. så att Nej, vi får svårt att klättra uppåt och måste nog ha några matcher till för att man ska vara riktigt lugn här inne tycker jag. Vad säger du i Thomas? Jag håller med dig som säger att det ser lite bättre ut nu än vad det gjorde för för veckor sedan. Ja, då var man ju orolig för ja, 11, 12, 13 nästan för då, då sjönk ja. man som en sten ett tag. Ja, I det, det läget det, ungefär som Djurgården Det var väl i alla fall så att man tittade kanske mer neråt än uppåt. Mm. Men nu har man ju haft en, en, en rad med bättre igen. matcher och man har vunnit för fem på raken då. Men sen är ju matchen i lördags då ju ingen vidare och det är klart att det är lite synd. För det hade ju varit betydelsefullt att gå in i bräket med en, en seger till i, i ryggen. Och sen får vi ju hoppas att eh, det inte är så allvarligt med mycket Lindqvist också. Då, för det är ju en spelare som är, i allra högsta grad behövs här nu framöver. Mm, vi tittar på laget. Målvaktssidan, det har varit Holm som varit lite etta tidigare, nu känns det som Haukland. Ja, han har gjort det jättebra. Ja, det... Till och med har varit med och vunnit några matcher. Ja, det får man väl säga också att det är klart att ett, ett bra målvaktsspel ger ju också lite mer stabilitet. Det är ju lättare att spela när man litar på sista utposten. Jag tycker väl jag att de har varit sådär i alla fall under hösten, det är helt okej. Okay utan att kanske vara glänsande. Men eh, Haukeland har ju klivit fram här på, på slutet och då vinner man ju matchen också. Mål ja, men Det är som du säger, nu är det ganska tydligt att det är Haukeland. Man, har, man brukar ju dribbla annars med målvakterna fram och tillbaka, men nu på slutet Hauke har Hauke stått och han har ju vuxit givetvis utav det. Och vunnit några matcher och då gjort att det kanske blir lite tryggare i laget. Försvarsspelet har blivit lite bättre. Va? så att Förhoppningsvis så fortsätter det. Mm. Backsidan har spelat de bättre spelarna lite mer, men jag blir, jag blir orolig när sån som Ginning är på pointen i, i powerplay när det är lite kvar av matchen. Det är lite bättre på backsidan. Får vi hoppas på Sebastian borta. Vad säger du om backsidan man, man, man har ju ingen aning. Och, eh, som jag jag kollar ju inte bara en match när jag sitter och tittar. Så det kanske är sekvenser som gör att någon annan inte riktigt har varit optimal i några byte innan. Vilket gör att man vill ge någon annan chansen. Men... Eh, eh, ibland kanske eh, spela de som är bäst eh, offensivt när det är mer kritiska lägen. Mm. baksidan det, Ja, nej men det har vi, Det har ju varit lite upp och ner där också. Det är klart att... Eh, det är väl inte den bredden heller. Är Sebbe och Jens Westin borta? Det är två ordinarie backar. Jag tycker väl att Albert är den som har utvecklats mest och vuxet. Niklas Lundgren kommer in, gör ett bra jobb i sin typiska rollspelare. Han sköter sin han roll. Han gör Westins jobb. Ja, han gör Westins jobb på ett bra sätt. Virtan är naturligtvis på topp. Virtanen, ja... Som är den bästa i alla fall. Han, han ska ju vara den bästa och är väl det i sina bästa stunder men också blandar och ger lite grann för tillfället tycker jag. Mm. Mm. Förvartssidan. Det, det känns tunt där tycker jag på forwardssidan. Vi mm. kör med den här första Petersson, Ejdsell, Viksten. Viksten är ju oerhört bra. Sen en andra med... För att Forsbacka i powerplay till exempel. Det vinner man med sådana spelare? Ja, man saknar väl den här härföraren ja. tycker jag, lite pålitlig. Viksten eh, har ju varit fantastiskt hela säsongen. Det är klart man kan inte begära att han ska avgöra varenda match. Men det måste ju... Man ser inte riktigt den där eh, tydliga ledaren som tar tag i grejerna och som... Loket om man säger, man brukar säga att de andra hänger på, någon som går in och visar, går i bräschen. Det, det, den ser inte jag riktigt i dagsläget. Forwardssidan, Bragge? Vi är ju väldigt beroende av de här toppspelarna, att de gör mål. Va? Och nu gjorde vi Linkan någon balja där, men det har gått lite för lång tid. Victor Ejdsell har inte heller levererat eh, och gjort de här viktiga målen som behövs. Jakob Nilsson, nu är det ett tag sedan han gjorde mål. Va? Så att, eh, det är egentligen Viksten och Jakob Petersson som har, har levererat på hög nivå varje match. Va? Och, eh, dessvärre så är väl Viksten för bra eh, för att rädda kvar nästa år kanske. Mm, powerplayet är ju... Det är, ju, det är ju lite sorgligt också då för Färjestads del. Där ska man ju kunna avgöra matcher. Ja, man måste kanske bli lite bättre. Och då, allt, då ska vi ska ha toppspelare där. Ja, men så är det ju. Och sen, sen ska vi komma ihåg att äh, tappet av Rydahl, det, det har blivit äh, större än vad man hade mm. kunnat befara. Va? Och, äh, han är ju ändå den med attityden, kraft som kan gå in och mm. förändra matcherna lite, både offensivt, defensivt. Eh, kanske kan köra över en motståndare på ett schysst, bra sätt för att sätta lite liv i, i gruppen. Va? Eh, vi har väl inte riktigt den spelaren eh, idag. Förlorar ju Marcus Nilsson som var jätteviktig för laget. Eh, Linus Johansson som också var jätteviktig för laget. Och, och så försvinner Rydahl nu. Eh, ska man alla andra lag förstärker, vad va säger du? Ja, det är klart att det är ju ett önskescenario men nu är ju den här säsongen som den är med, med um, ekonomi och allting och vi vet ju inte riktigt hur det ser ut. Det är klart att man kan ju inte riskera för mycket ekonomiskt uh, heller. Men det är klart att kan man hitta något som man tror lyfter laget så uh, ska man väl absolut uh, titta på det. Men jag är emot det där att ta in någon för man ska ha en kropp till som inte eh, lyfter laget utan då ska man vara ganska säker på att det här blir en tillgång. Mm. Helst någon som har spelat tidigare år, som är initväst på Ryan Stoa som kom till HV där och spelar sig i form och flyttar till Djurgården sen. Det, det gäller att ha koll på läget här om man ska något. Ja det är det ju, eller så, så tänker man så här vad vill vi fylla på med, med nästa år som vi kan plocka in redan nu? Eh, vi har ju faktiskt två egna, egna killar som är det till farmarlaget. Jag tror inte de kommer se dagens ljus. Vi har ju både Oskar Sten i Boston. Rasmus Asplund i, i, i Buffalo. Um, är de nöjda? Kommer de utvecklas som hockeyspelare i den miljön de är i idag? Vissa lag i AHL kommer möta varandra 20 gånger. Uh, blir du en bättre hockeyspelare utav det? Det tror jag inte. Uh, och de kanske har slängt ut en fråga till de killarna. Uh, för det är ju två killar som är bra. Bra ålder. Som jag också tror skulle höja laget. Du kunde spela i några år? Ja, men just både några år och för stunden. Mm. Med, med fart och energi. Det är två duktiga eh, killar på skridskorna. Vad eh. skrev Lillis för avtal kanske? Det spekulerades ju där när han lämnade Ryssland att han skulle... Det var en tillfällig anhalt i Schweiz. Det kan ju vara något kanske om man kan få en... Ut. Ja, sen är det ju så i Schweiz också att eh, det är ingen lag som riskerar att åka ut. Eh, vilket gör att är han en möjlighet att plocka. Eh, jag tror alla skulle må bra av att få in en injektion i gruppen. Mm. Men när man tittar framåt också här då. Alltså, spelar inför nästa mm. år, är det är ju alltid enklare om laget går bra. Och mm. Nu har ju laget gått lite tveksamt ja, men det, det finns ju platser framförallt i i de två, två topplinjerna tycker jag. Ja, det är klart att äh, vill man vara med och, och spela de sista matcherna på säsongen då, då krävs det nog kanske lite mer power i de första. Mm. Mm. Per Åslund verkar ha tänt till lite grann här de sista matcherna och kanske kan vara med och bidra bland de där vad, vad tänker du med framtiden här? för Det är ju många spelare som står utan kontrakt nu. Ja... Ehm, ekonomin kommer ju ställa till det. Va? Mm. Eh, vi vet ju att eh, toppspelarna, de kommer få sina pengar ändå. Eh, risken är att... Det här med klubbhjärtat man alltid har pratat om. Vi har sagt att det har försvunnit mer och mer. Nu tror jag att det kommer bli ännu värre, utan den här toppspelaren han kommer spela den han får bäst betalt Sen om det är Rögle eller Färjestad eller Malmö det, det har jag ingen aning om eh, Och vi har ju några där som Vi vet är målskyttar och kan leverera i Viksten I, i Micke Lindqvist eh, Intressantare för vilket lag som helst? Ja vi pratar hela Europa och då även KHL så att, eh, Framtiden är väldigt oviss om man säger så mm. Färjestad på en åttonde plats. Ska vi... Vilket håll ska vi titta på Thomas? <laughs> För det, är, jag men, det är ju ändå skärva. <laughs> ja. eh, no. det, det, det är inte mer än några veckor sedan här så hade vi förlorat mot Leksand borta så ligger vi 10 poäng Nej. efter Leksand. Nu, nu, nu är det ju fyra efter men med en match i handen då och det är, man har närmat sig Nej. sjätte men det känns inte riktigt som det finns så mycket mer att krama ur det här. Nej, det har väl varit lite slätstruket men nu har man ju ett uppehåll här som man kan nöta lite detaljer, man kan köra på lite grann. Vila någon dag kanske och sen köra på lite grann så att man är preparerad för återstånden här och jag hoppas verkligen att de tar det tillfället nu. Men vi pratar lite grann om nästa år och så sådär. Man försöker ju ha, man bygger laget så försöker man ju ha en mix av olika ingredienser för att helheten ska bli så bra som möjligt. Liksom, eh, kanske en målskytt, en bra spelfördelare och en som ja, kan jobba hårt, vara inne framför mål, ta lite smällar och bana väg för de andra och så vidare. Man ska nog vara noggrann där. Det börjar ju det, ju, det arbetet måste ju ha påbörjats redan. Mm. Som laget har blivit just nu så är det ju lite... Det är det, det är mellanmjölk. Det, ja, det, är lite, alltså det är lite för lika spelartyper mm. på något sätt. Det är ingen som sticker ut åt något håll. Förutom Wiksten och Linkvist i sina bästa stunder. Mm. så sitter ju vänta på, när en ser lag, att det ska vara några killar som går in och avgör de matcherna. Men det är ju Linkvist, Wiksten, det är lite för få. Ja, och, sen, och då, lite sen är det väl så också att eh, bägge har väl lite skadebekymmer. Va? Man, man ser ofta att eh, och man läser att eh, idag var inte han på träning, inte han på träning. inte han på träningarna. Och Det är också lite oroväckande. Jag menar, de här killarna är så pass viktiga och de måste ju vara fräscha för att orka och kunna leverera också. Eh, visst, man är ju negativ där att Linkan inte har gjort det och det och det. Va? men vi vet ju inte hur mår hans knä egentligen. Så det är lätt för oss att sitta här på sidan och, och vara kanske lite negativ till någon. Men trots det så händer det ju mycket saker runt honom. Ja. Han har haft otur, han har skjutit mycket i, i ramen och sådär. Så det är ju ändå någon som, som har skilserna. Ja, och för honom nu var det ju jättesmart att tacka nej till Sweden Hockey Games, eller Bayer, Sweden Hockey Games som det heter. För att nu få den här veckan att kunna rehabba på ett bra sätt, eh, slippa smärta, få tillbaka glädje. För jag uh, tror att vi har back-to-back -back med Luleå efter uppehållet. Och, uh, då gäller det att vara på tå. Mm, men det är 12-13 sista då. Vad säger du raggin för dem då? Matcherna som är kvar här utav grundserien. Uh, som jag sa tidigare, vi behöver några matcher till uh, för att vara på uh, den klara sidan. för. skulle behöva någon spelare också kanske? Ja, men det har jag ju sagt hela tiden. Ja, Förstecenter kanske till och med? Det, det har jag ju sagt hela året. Och, uh, nu tänker jag ju bara ifrån... Läktarhållet, Thomas som har varit i, i, i branschen och, och där Peter sitter idag. Det, det kanske inte är så enkelt och, och vi vet ju inte, finns det några pengar att röra sig med? Men, så att, men ett önskescenario, det var ju att hitta en, en, en topp-första-center. Om inte vi kan få Rydahl tillbaka. Han har ju börjat gå på is, har ingen aning om status där. Men det kanske är risk att få tillbaka han och han kanske inte vill tillbaka heller för tidigt. Va? Men, äh, ja Jag är inte helt kolung cool än så länge men äh, vi får hoppas på det bästa. Så du Tomas, 3 12 13 sista matcherna? Ja, ja, det blir ju svårt att nå sjätteplatsen tror jag. Men äh, oavsett så är det ju jätteviktigt. Och och vara ordentligt i fas och var, ha en sån kurva eh, när det börjar dra ihop sig, för det är ju ett play-in och så. Man kan ju liksom komma in ändå till slutspel och är man igång ordentligt och, och själv... Man får kalla du... det för socialavspelet. <laughs> ja, det... Man är... får kalla det vad du vill, men systemet är ju sånt så att eh, det vill ju till att liksom trycka på alla knappar som finns nu för att eh, varje match blir viktig. Vi sitter i februari nu. Vilka, mm. vilka, vilka ser du som favoriter att vinna nu? När vi eh, Vinna ett ja, slutspel? Ska jag ta fram ett lag som eh, vinner alltihop så väljer jag nog Rögle, tror jag. Jag är ju smålänning också för att... Då, då säger jag Växjö. För att de, de smyger och smyger och... De eh, är väl inte jätteroliga varje kväll, men de har en bra målvakt. Stabila backar och sen har de några killar som kan göra de här målen. Gynge, Emil Pettersson, Rosén. Roger A Johansson, Tomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tackar. Tack. Ni följer oss naturligtvis på Zappa, Telia Hem, sociala medier, Facebook, Instagram och naturligtvis på Playsida, lim.tv. Ha nu en bra fortsättning. Tack. Mm. Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter Karlstad Indoor Golf, älskar golf året runt Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar